Ja, hej, idag har vi ett himla fullmatat program. Det är så många frågor som står i min datormaskin nu så att folk ringer och skriver och det är väldigt trevligt, men hälften kunde vara nog att svara på. Därför ska jag gå igenom vad är det jag håller på med. Jag kallar det här internet, det är ingen ny sak. Det är något som jag har haft i tankarna i många, många år, fast nu har de andra varit där innan. Om vi tänker oss jorden som ser ut på detta sätt och vi har en massa datamaskiner som vi kopplar ihop, det är det går. Om vi har från Tokyo som ligger här på andra sidan och där vi kopplar in sladd. Vi ska gå igenom detta, det är för mycket nu. Återkom nästa, för nu är vi verkligen igång här.